Det är, alltså klättra ut längre genom den där jävla... Det känns inte jättekul. Men han måste stå där. Va? Mm. Jo, jag vet, men fortfarande. Nu är jag med. Det tog jävla tid det där. Jag tänker så här. Ja. Vad tänker du på, Gabriel? Jag försöker komma på om vi ska använda en... Vi har en tanke om en scen i början, men det är lite farligt för oss. Nej, men så här. En står på ställningen. Jo, jag fattar det. Plocka kameran och så. Ja. Jag vet, men det är ju fortfarande lite läbbigt. Jag tror att vi kan få upp den till en tillräckligt höjd så att... Ja, så man kan hålla upp det, typ. En liksom bara... Just det. Sant. Så, liksom. Så, kör. Deras respektive olikheter. Vi börjar gå ner. Ja, det är du som är trött, Gabriel. Jag slappar inte, jag ska faktiskt ligga så här. Jag jävla död. Jag lovar dig, det är fett stadig. Jag vet, det är jätteläskigt. Och plus att jag tror inte att du skadar dig allt för mycket om du hoppar i rabatten. Alltså. Vad är det som händer? Alltså, vi ska göra... Alltså, jag ska... Grejen är att vi ska, måste komma över till Johans rum på något sätt. Filma han. Och då är det tanken att... Då är alltså tanken att vi ska... Jag ska ge kameran till Simon. Jag ska ge honom lite ljus. Jag ska ge kameran till Simon så här och sen gömma mig fort som fan. Så att Simon sen ger den över till... Hej Simon! Vem ska jag ge kameran till? Dig? Nej, till Johan, för han kommer komma till fönstret och så här. Sträcka på sig. Säg till när du är borta, eller? Är han borta? Ja, det är lugnt. Du får bara stänga här. Åh, oh, gud! Ah, mitt finger! Nej, jag blöder. Nej! Åh, oh, nej, det var nageln! Jag trodde du skulle ramla ner och tappa ja, jag tror det. Julfilmen handlar väl mer om gemenskap och att trots att man har olikheter så kan man liksom ja, komma till någon slags slutsats av att livet fungerar. Scenen när vi ska ner här i vardagsrummet så ska den här granen magiskt här åka in i bild. En konrullbräda liksom. Det är alldeles för sent. Att jag önskar att det här är sandwich. Ni måste dra lite, alltså ni måste vända hjulen så att de inte och inte vinkla upp granen lite, eller? Nej. Vinkla. Ja, sen så bara körde jag på den hela... Jag måste stoppa i de andra bröden där. Mm. Men jag tror det är fan bra alltså. Nej, alltså. Nej, förlåt. Hur ser planen ut, Tommy? Äta... Filma. Vad ska vi göra då? Jag tror inte det är bra. Det första klippet följer ni. Sen det andra som ska nej, hela filmen. Nej. Eller man, är det flera klipp? Personligen mår man inte bra. Nej, alltså det här är ju första klippet. Men du kanske... Men bara... Spring. Vad ska jag göra? Vi med här. Jävlar vad mycket jag håller huvudet. Jag får repa. Säg det högt då, gubben. Hoppa du över. Upp.
Där, och sen Ska du räcka runt? Okej. Det hade varit trams på mitt liv. Vänta, det måste vara mer solklart. Du måste vara mer till höger. För jag vill ha det, jag vill ha vänsteraxeln. Varsågod Johan. Och... 1, 2, 3, vad gör ni? It's a wrap. Jag hade väldigt intensiv tid här på slutet och därför inte blev så mycket filmning. Lågt blodsocker, inte checka på 5 timmar. Fem? Vi har ju pullt på i en hel dag. Fem? Nu käkar vi lunch, klockan är 5:30. Nice. Men det har varit kul. Och intensivt som fan alltså. Ja, jag vet inte precis. Så vi har inte svarat någonting. Vad är det nu? Nej, men okej. Alltså jag har sprungit som en liten apa här omkring. Alltså jag tror att jag har fått bättre magmuskler. Jag skulle alltid gå bakom soffan. Jag gjorde det nog 10 gånger. Då blev det så här. Och sen så sprang jag. Så tack för det. Ja, man får alltid någonting genom att vara med och göra de här djurfilmerna. Antingen är det magmuskler, eller så är det ont i axlarna. Eller lågt blodsocker. Och dåligt finger. Johan, vad säger du då till dem som vill vara med nästa år då? It's gonna be a one hell of a ride.